I den här videon så tänkte jag visa vad jag köpte på stan. Jag köpte bara två saker och jag la ut det på min blogg och då tänkte jag också visa vad jag köpte framför er, för jag har ju typ både bloggen och Videofy Me. Så vi kör igång helt enkelt. Det var bara två saker, det var jättelite. Och det var jag, Isabella och Cornelia som var på stan idag. Ja, det var, köpte en sak på rea, resten, den andra saken jag köpte var inte på rea. Men, ja, det är från Åhléns och Kicks. Men vi kan väl börja med Åhléns. På Åhléns köpte jag en sån här, jag smetade upp min foundation med. Och jag ville ha såna jättelänge så tänkte öppna dem bara och kolla. Känna hur de ser ut. Ta en. De är väldigt så här mjuka och sköna att applicera med. Så de här kan jag verkligen rekommendera. Alltså, jag älskar så här istället om man inte har någon pensel och så kan man ju köpa sådana här. De är ganska billiga och de här kostar bara 20 kronor faktiskt. Två stycken. Jag har en rosa och en vit. Men som sagt, de är jättesköna att applicera med och funkar jättebra. Så ja, där köpte jag. Och de kostar 20 kronor men de var inte på rea. Sen på Kicks så köpte jag bara en ögonskugga. Jag tyckte den var väldigt fin och den var väldigt billig. Jag tänkte köpa en sån här fast typ en sån här ljusgrön. Men ja, så här ser den ut. Den kostar bara 27 kronor. Det är så bra ljus, men jag hoppas ni ser. Och jag ska försöka öppna den här. Jag försökte öppna den typ på bilen, men den här som är i vägen. Så jag ska bara försöka få upp det här. Så är jag tillbaka. Så här ser då ögonskuggan ut. Och jag vet inte om den är pigmenterad eller inte. Men den kostar 27 kronor. Och vi kan väl pröva lite här då. Den är väldigt fin färg. Den är typ ganska pigmenterad. Men ja, den här kommer jag nog få användning för jag älskar ju såhär ljusa och mattande och fina färger. Och det fanns ju då såhär i den här färgen. Det fanns i såhär mörkgrön som jag tänkte köpa. Fast den ångrar jag mig och vill köpa den här istället för den var typ mycket finare. Och jag kände att jag typ använder inte gröna färger ibland. Och sen fanns det en så här jättelila mörk. Men den vill jag inte heller ha. Så jag köpte den här och där blev 47 kronor totalt tillsammans om jag skulle köpa dem båda. Men det var väldigt bra köp. Och jag köpte faktiskt inte bara där. Jag köpte ju först åt jag och Isabella på, jag kommer inte ihåg vad det hette, men vi åt någonstans och där hade jag har i alla fall ätit det förut och vi köpte en så här liten kebabmeny. Och då fick man pomme och en så här, det var typ något bröd med en så, eller kebab och sås i så här, där åt vi. Och ja, det var jätte gott och så. Och sen kom några klasskamrater. Tova och Felicia H kom. Men ja, det här var väl den här videon så jag ska gå ner nu. Eller så ska jag chilla lite här i mitt rum, vet ni. Men ja, ni får ha en fortsatt bra, vad är det då? Lördag kväll.